Ja, eh, välkomna tillbaka. Vi har skattat mer åt hårhistorier här. Men Ni får gärna skicka in era hårhistorier, det är väldigt roligt. faktiskt. Du, vi måste börja med din prestation, Linda. Ja, just det. Vasaloppet. Ja. Vi har faktiskt en bild när du går i mål, Jaha, mm, från... i målgång. För att det här är vi jätte... Vi har hämtat det faktiskt ja, men... från ditt Insta. Jag ser inte. Mm. Ja, just det, jag äter min medhavda macka ja, som tufft. jag har stulit från hotell. frukosten. Vad ah. är så Hur det. kände du när du gick i mål? Nej, men inget trött, men jag åkte så långsamt. Jag stannade ju och drack liksom energi, och lite te och vatten och åt mackor. Mm. Och åt, så du var inga liksom utmattning. Nej, men jag ja. åkte så långsamt. Jag hade ju tränat varje dag. Jag hade ju åkt skidor i förorten där jag bor varje dag i... Jag vet inte hur många gånger. Så här 20 gånger varje dag. ju. Jag åkte ju varje dag. 20 gånger? Ja, jag ah, åkte ju varje dag i stort sett. Och tre mil blev det där. Uh, uh, ja, när jag övade åkte jag ju mindre. Men tre mm. mil uppe i... Mm. Det var ju som Tjejvasan, fast det hette Vasa, Det hette Vasa. något annat i år. Men varför gjorde du det? För Det är ju en prestation. Nej, men för Det är den enda tävling jag kan klara av. För Jag kommer inte klara att springa ett lopp, för det blir för tungt. Jag kommer mm. inte klara att springa en mil som ett lopp. Jag kommer mm. inte fixa det. Det för för det, jag, jag tycker det är lite intressant, det här med prestation. Ja, men det tycker jag med. Ja, men det, var kul, det. Det är en kul grej. Det mm. Jag och min syster åkte upp. Det var jätteroligt, hela resan. Det är kul att köra upp och titta på Mora. Jag, vet inte riktigt om, jag har varit i Dalarna, men jag är osäker på om jag varit i Mola, Mora. Det är roligt i allmänhet. Och så visste jag att jag inte skulle tycka det var jobbigt för det är så här skonsamt. Mm. Ja, det, är det. det är en skonsam grej. Mm. Och så. så jag kan inte göra någon annan... Och det var inga nedförsbackar som är det värsta som finns när man åker Jo, längd. men det var ju inga där. Alltså, I och med att det var corona så var det ju ingen i... Alltså, vi kanske var 40 startande, så jag åkte ju själv hela tiden. Mm -hmm. för då Alla åkte förbi mig då, för att jag åker... Mm. Då alla andra var bättre. Så jag åkte helt själv, och spåren var ju då helt perfekta. Mm. I vanliga fall förstår jag, att de är ju helt sönderkörda, och det är kö. Och Det är väldigt mycket folk, så att nu var det ju som att åka i fyra timmar och så i skogen, helt stilla. Mm, sådär. Det låter härligt. Det var jättefint. Skulle ni kunna göra en sån grej? Okay. Jag, jag har så svårt... Jag kan inte göra sånt där utan att, bli så att jag vill vinna. Nej, men så jag, har också så... jag, jag vill jag inte till ut. Till. Nej, men jag, jag måste, jag liksom, är det så att när det du, cyklar, du måste cykla om? Måste jag. Ja. <laughs> måste cykla om. När jag springer måste jag springa snabbt, försöka springa snabbare. Var ju jag. Men <laughs> det där går över med åren. <laughs> <då. laughs> Eller om man får så en sjukdom. Och så. Jag är ju nedsatt med mina grejer. Då. då har ju det där försvunnit. Så jag, så jag har... Ja. Inte, Men jag det är precis finns som du, och jag då. hatar den känslan. Oh, Att det är någon som jag tar, hur kan den där människan cykla över den där backen så snabbt? Och så jag in Men Det där går ju över. sig. Jag har, varit sån, jag har inga, inga behov av det gick När gick det över då? Ja, Kanske en tio, fem år alltså sen. Jag har inget av det längre. Och det är väldigt skönt. Inte på teatern? Jo. <laughs> det är ju en helt annan sak. Det är ett yrke. Va? Men... Och då vill du prestera? Ja, ja. det är klart mm. att jag vill. Men, men inte såna här saker. Vem som helst får cykla förbi mig. Eller, ja. Nej, det men i jobbet bra. är en annan sak. Jag visste inte att du var sån. Det, var roligt. Jo, det, är, hemskt, men jag, det är fasansfullt. Ja. Men man gillar ju inte känslan heller. Det är Nej. det som är är som intressant och nu Ska vi prata om ensamhet och vänskap? För att Vi har ju det som tema. Och, eh, det är många som vittnar om då att det är väldigt tabu att säga att jag är så oerhört ensam, Jag har inga vänner. Mm. Och det kommer två av mina gäster att berätta, eh, och hur de sen löste det. Eh, och då är frågan hur, hur pigga ni är på att släppa in nya människor att bli vän med. För man har ju ofta mm. några människor runt omkring sig och det tar ju tid att vårda den vänskap man har. Eller jag de tror det, jag att det är ett jättelyft att få nya vänner. Och Jag inte, tycker inte att jag har svårt att släppa in. Eh, och det, är, det slutar ju inte de andra. Så att det som man har. Men för mig så är det... Ett, eh, när man blir äldre är det ju väldigt roligt att få nya vänner om man har möjlighet till det, mm. i jobbet till exempel. Eller överhuvudtaget lära känna... Nu går ju man ju inte ut så mycket och man går inte bort på fester. Och så. Men det är en enorm tillgång. Sen att höra att människor är ensamma Det är väldigt sorgligt. Mm. tycker jag. Mm. Det är otroligt sorgligt att höra att man under en sån här pandemitid sitter alldeles ensam och inte har möjlighet att prata med någon. För, det är ju, jag kan säga för mig är det ju ett sätt att överleva mm. mina vänner. Mm. Hur har du gjort då för att gå från en jobbrelation till att bli vänner? För det är intressant, det finns ju inga manualer för det. Det finns det ju fråga chans, eller... Allt det där som är till Och ja, du menar hur man bär sig åt för att vi håller Ja, och vad, för det är ju kollega. lite grann. Det är också, tror jag, tabu om det är någon som inte vill bli vän med en, när man själv känner. Den här personen skulle jag vilja bli vän ja. med. Men det märker man ju väldigt fort. Om man säger ska vi ta en, ska vi ta en fika då och då. om man märker att de inte vill. Att mm. det blir förlängt och förlängt. Och då får man ju bara lägga mm. av. Men om de hakar på direkt så är det ju väldigt kul. Mm. Och tycker jag. Att lära känna en ny människa som man inte... Martina Montelius och jag gick och fikade häromdagen. Mm. Vi känner ju inte varandra, men jag kände hennes mamma väl. Så jag sa, ska vi fika på Sturekatten? Ja! Och så satt vi flera timmar, bara var var sin kaffe, och pratade om... Det var jätteintressant. Vi känner ju henne inte. Hon har ju varit här någon gång. Men... Det var ett sånt där grej, mm. va? och så pratade Vi då väldigt mycket om Kristina, men även om livet. Jag berättade massor för henne som jag aldrig trodde att jag skulle berätta mm. för någon. som jag kände så lite. och Hon gjorde samma sak. Mm. Och så skildes Vi skildes åt och så sa vi, ska vi ses igen. Ja, vi kan ses så här, båda två, som ett kafferep. Va? Inte vin, inte mat, inget Nej. sånt där. Utan kaffe och en bakelse. Mm. Hur, hur har ni det med, med Nej, men jag nya Vänskaper? Ja, Stina, min allra närmaste tjejkompis... Eh, vi, vi träffades ändå ganska sent, det kanske 17–18 år sedan och, hade jobbat lite ihop och Hon frågade om vi skulle äta frukost. Och då minns jag att jag tänkte så här, Gud, orkar jag orka släppa in någon, mm -hmm. någon till. Alltså att det var så Alltså här... Man hinner ju knappt med sina vanliga vänner. Men stel, stel, du menar att du kände att det var ett krav? Redan från början. Nej, men hon ville gärna att vi skulle träffas, och ja. så blev det så att vi ändå träffades. Och sen, alltså, tack gode gud att jag, mm. att jag liksom öppnade dörren och att det vi liksom träffades på det sättet. För att hon, hon är så otroligt viktig för mig. Mm. Mm. Och då kan man tänka, Tänk, när man var yngre då var man ju alltid så här jätteintresserad. Man, man älskar att ha en full adressbok, och när man man reser så älskar man att liksom slå sig i slang med folk. och så. Och ibland att det är tråkigt att man lite, lite har stängt igen det där. Mm. Man orkar inte riktigt, och man kanske har djupare kontakt med dem. Man har kontakt mm. med. Men det finns någonting i den där enorma liksom, hungern efter andra som jag kan tycka är, är lite, lite tråkigt. För ja, mm. Det är lite tråkigt att det har falnat. Men du du tyckte om bekantskaper. Ja, du det? precis. Nej, men jag tycker nu att jag har svårt att hinna. Jag är världens sämsta kompis till de få jag har, för att jag hinner inte. Mm. Jag hinner inte. Jag, trä, jag föredrar träning. Ja, men träningen tar jättelång tid, och det vill jag göra. Och så jobba. Och sen är jag trött. Och barnen. Och barnen, De är i stora, men det tar ju tid. man måste ju hålla på. Och Sen tänker jag också, på vägen hit tänkte jag Ingenting slår liksom att läsa. Ingenting så. Nu var jag och på Hedengren. De säljer ut hela sortimentet, liksom. så då kan man gå dit och fylla, mm. jag, två kassar. Och jag bara, det är och det enda är, jag tänker på, den där högen där hemma. Bokrean. Ja, bokrean. idag, morgon ska jag hämta något från, från akademi. Men har du som... ingen sån längtan efter då till exempel att sitta med någon och diskutera den där boken? Ja, men då har de inte läst den. Det är aldrig någon som har läst de böckerna. jag har. Men Tycker du inte det vore intressant att träffa någon som du inte kände så väl och bara sitta och prata ett par Men det gör timmar? jag i mitt jobb. Typ mm. Här med ja, det er, och så, ja. bakom, och så är det lite folk där bakom. Jag gör ju något med radio varje det du dag. Behöver? Jag får min dos för att jag är med i något varje men dag. Men om det händer dig något, vem skulle du ringa? då? Familjen. För Jag har syster och mycket. nära personer, mm. de, så jag har ju några sådana, men jag... Jag hinner liksom inte. För efter åtta stänger min kropp. Då, då blundar jag då, då somnar. jag så här. Men Om det är någon som vill hinner vara inte. vän med du, dig, känner du då att du måste avstyra? det för du inte ja, hinner. ja. Men det är ju ett lyxproblem om man syns. Och Ni som syns också. Ja, det här pratar jag jättemycket om med mina barn. Att för Jag går och får panik hemma. För att Om man syns så vill ju väldigt många träffas. Mm. Och jag, Då känner jag att jag inte räcker till och då får jag ångest. Du räcker inte till det är tidsmässigt? Ja. Folk vill ses. Får jag fråga en sak? Så är det ingen av er som problem? är intresserad av... Mitt drömprogram i tv eller radio det är att bjuda in... Jag skulle inte göra det själv, för jag vill inte vara... men att man sitter runt ett bord så här med vanliga människor. Alltså inte kända människor, inte skådespelare, författare sådana, utan va, en vanlig kvinna i en förort, eller från Huskvarna eller var du vill där man diskuterar ganska svåra frågor. Mm. Alltså inte banala frågor, va? utan verkligen tar upp viktiga frågor och höra vad tycker svenska folkets kvinnor Och inte bara experter hela tiden, som sitter och mal och mal. och, mal. och Det är intressant i sig, men jag får, jag får aldrig se det där programmet där det bara är vanliga människor som sitter och pratar med här. Jag tycker det är intressant med vanliga människor. Men när jag Men säger vanlig så menar jag någon som inte är känd. Alltså. Nej, men jag håller med. Jag sa ju det, att ut mig till en vanlig kvinna. Det fick jag jättemycket respons på. Då blev de jätteglada. Mm. Nej, men tänk om en här vore vanlig. Jag tror det är inte det jättebra idé? Gör ja. så till hösten. Ja, I volontär som i Hunger Games. Jo, du gör ju det ja, ibland. Eller ja, så tar du en till. Många som inte är kända som mm. kommer hit. Ja, men då har de är starka livsöden. Jag tänker att man ja, ska ta vem som nej, helst jag menar. Ja, jag från jag Borås mm. som får sitta här mm. också. Ja, Det är det jag menar. Så så det är där får jag verkligen fundera på. Alltså, vad skulle vara några stycken. Inte man, det skulle vara några stycken jättes som vi tycker, djupa, svåra frågor. så jäkla intressant att höra. Mm. Men, Människor tänker mer än vad man tror. Det är men inte Om man går tillbaka man. till vänskap, så håller jag ju helt med dig. Det, här att, att det är så roligt när det öppnas en ny dörr mm. till nåt man inte visste. för Ofta är det som med gamla vänner, har man ju en historia ihop. Men det nya är ju där, mm. det kan väcka nya tankar. Det, jag tycker problemet är tiden. Ja. För annars så är det roligast som finns att träffa nya ja, människor. som man fördjupar. Är ju, Du är ju så upptagen med ditt här hela veckan. Och du, jag är ju så mycket ledig nu. För mig är det ju otroligt viktigt att ha det där, och jag är väldigt nyfiken. Då. Jag, kan, jag sitter ju inte och skriver, jag kan inte stå och spela teater på Nybroplan. på torget. klart jag kan, ja, men, men det är men finns Under en pandemi så kan man ju säga att en skådespelare är väldigt sysslolös. Av. Mm. Mm. Men Marie, du sa ju någon gång här att du skulle sitta typ på Diplomat eller nåt ställe ja. och så skulle folk bara få komma och prata med dig. Så så skulle jag vilja det? Ja, Nej. Jo, men det är jättebra. Att tar ett bord bara. jag sitter <laughs> Har jag sagt det? Jätteroligt. Det är jag också tänkt. Det är en ganska rolig idé. faktiskt. Jag finns där varje torsdag klockan tre. Och välkomna att ja. sitta ner. Ja, det, det, är, det är ingen dum idé Att ställa sig till förfogande. Mm. Ja. Efter pandemin får du göra det. Ja, ja. ni vad var kul mm. att äh, träffa er igen.